I den här videoguiden visas hur du använder Polymarine 2 Components PVC-lim på rätt sätt för att reparera tuben på din båt. I kittet finns Polymarines PVC-lim tillsammans med härdare och instruktioner. Utöver detta behöver du också lösningsmedel. Jag använder vanlig aceton. PVC-material, en kniv att skära med, penna. Jag rekommenderar blyerts, sax, linjal, lite maskeringstejp, en luddfri trasa, en pensel och en utjämnare. Jag brukar använda en sked. Observera att inget av detta ingår utan måste köpas separat. Om skadan på din tub är mer än 8 cm i någon riktning bör du börja med en invändig laggning. Märk ut och klipp till ditt material. Se till att alla hörn är rundade. Det ska vara tillräckligt stort för att täcka skadan plus 3 cm på varje sida. Använd din trasa och torka av ytan på lappen och tuben med lösningsmedlet, aceton. Låt lösningsmedlet dunsta av och torka igen tills ytan blir klibbig och redo för det första limlagret. Nu måste du förbereda limmet. Blanda polymarinlimmet med härdaren i förhållandet 25:1. Observera att det medföljande härdare är i rätt förhållande till limmet, så hela härdaren kan hällas i limburken. När blandningen är klar applicerar du den på både materialet och insidan av tuben med en pensel och låter den torka i 30 minuter innan du applicerar ett andra lager. När limmet är yttorrt, rulla upp materialet och placera det genom hålet och inuti tuben så att det hamnar på rätt plats. Arbeta ena sidan med en roller och tryck hårt. Arbeta sedan på den andra sidan. Du måste se till att det inte finns någon luft mellan ytorna. Se till att ditt lappmaterial är i rätt position innan ytorna kommer i kontakt med varandra. Låt limmet torka i minst 6 timmar. När det är torrt blåser du upp båten för att se om lappen är lufttät eller om det finns några luftläckor. Nu när tuben är uppblåst kan du påbörja arbetet med den yttre lappen. Markera och skär ut lappen som tidigare. När du har markerat måtten på tuben sätter du maskeringstejp runt lappområdet och lämnar ett mellanrum på någon millimeter för att materialet ska kunna sträcka sig. Detta säkerställer att limmet inte överlappar. Torka av lappen och ytan med lösningsmedel igen tills materialet blir klibbigt innan du blandar limmet med härdaren. Applicera ett tunt lager på ytan och baksidan av lappen. Låt verka i 30 minuter innan du applicerar på nytt. Vänta 5 minuter och placerar sedan lappen ovanpå tubens yta. Tryck återigen hårt över lappen med en roller för att säkerställa att den är lufttät. När du känner att lappen sitter ordentligt och att kanterna är förseglade kan du ta bort maskeringstejpen. Torka slutligen bort eventuellt överflödigt lim som kan finnas kvar runt lappen. För ytterligare information se www.polymarine.se och den broschyr som medföljer satsen. Du kommer nu att upptäcka att din båts tub har förvandlats från detta till detta.